Den här rätta? Ja. Nej. Jo. Samma drev som här rätta. Nej. Hur går det? Vad ska vi göra? Dra burnout här. Det är bra. Du har ju fullt med burnout juice på hela marken. Nej, har du dragit burnout här? Ja. Det var då den diffen gick sen. Eller inte diffen, drivlinan menar jag. Nej, vad fan heter det? Jo. Ja, vi har inte kommit någonstans. Jo. Men alltså packningen. Kan man fista den så? Fistingtest. En från barn. Nej. Nej. Fuck. Om man skriker innan så går inte man höra hur det är. Testa. Hallå. Det är blött. Hallå! Ja, det här var ju spännande. Alltså vad gör ni? Vad håller ni på med? En kamera. Hello. Nej. Vi har blivit... Kolla den här flaggan. Vilken flagga? Svenska flaggan? Ja. Ja. Nej men vi sticker någonstans eller? Okej. Jag vet inte, vad säger ni? Vi åker till Max eller? BK. Maxi, BK. Maxi, BK. Okay. Maxi, BK. Köper. Maxi, BK. Köp det. Maxi, BK. Vill du ha den eller? Den är på, va? Ja. Kan du sätta igång rutorna? Va? Nej men för hela... Nej, inte nu. Håll den typ. Vad gör du? Nej, jag tror den dog, eller vad? Nej. Ja, men du får klicka på mig. Ja. Nej, va? Har du touch på den? Vi har inte filmat den nu. Sa han? Ja, skitsa. Kom nu. Men vad är din keps? Robin, vad är din keps? Tar du igen? Ja. Jävlar vad jag hatar. Hej Robin, är du sån här retard? He was a retard. Yeah. Du får ju ta ny den. Va? Måste ju visa vad du har. Ja. Den är inte mina kompisar skor.
Jävla Civic. Vad gör du? Jag gick in i bilen. Och jag kollade inte. Vilken häftig ratt. Eller? Häftig ratt, Robin. Du kör inte. Jag har inte. Coola kepsgänget här. Tompa, vad är din keps? Nej. Jo, filmen för dagen. Så här, det känns som att vara en kallingebol. Jag tar på dig kepsen nu. Nej, jag ser. Alltså kolla, den passar inte ens huvudet. Ja, det är nice. Hej. Alltså jag kan inte ha den här. Jo! Du ser vad jag har på mig. Men ni för fan, det är typ 200 meter. Ta på kepsen. Vi kan byta. Eller kör en sån dubbel. Om ni byter då. Nej. Men jag har för... Ja. Nu kör vi. Fan vad häftigt. Du ser vad jag har på mig. Vi ska inte köpa lite mer CD-skivor till din coola bil, eller? Nej, det funkar inte ändå. Ja, just det. Det funkar inte. Nej. Så vi körde innan och så fick CD-läsaren sönder. Hela radion fastnade. Den är inte sönder, den bara laggade. Den tog mycket radio. Radion ska inte lagga fast på en bil. Så bara är det. Gammal. Får man filma ännu? Inte. Nej. Vi köper en stekpanna. Häftigt. Kan dunka plåt. 8 centimeter. Du kan ju dunka plåt med dem. Ska ni ha något inne eller? Jag ska dricka. Ska inte du på BK? Fan är det BK? Jo. Nej, BK. Okej. Ta på dig kepsen. Åh. Yeah. Sick edit. Ta på dig kepsen. Jag kan inte plats med keps på huvudet. Varför går du och filma en kattsam? Nej, glöm inte ultrakompakt. Nej, ultrakompakt. Det är lite ikat. För att hitta en sak. Men varför? Varför filmar du? Ja. Vad är... Ja. Inga mockepågar kvar eller? Jag har mått iväg. Gör du det? BK. Alltså där har vi en snabb Civic alltså. Vad är Civicen? Den? Mm. Det är för fan hund på den också. Extra kilo. Kolla, 1,4 i. Jävlar. 1400 hästar. Ja, minimum. Spruta in bensin, men 1400 hästar. Jajamän. Alltså, är det sån där inga VT? Vet det. Mm. BK, BK, BK. Vad? DT. Nej, DT. Ja. Kan inte DT. DT, nej. Det är en Ocean Race. Men. Vad heter det? Ocean Race. Eller Volvo. Nej. Kör nu. Ja, bara tänkte. Va fan. Ja. Och så kollar du bara. Vad fan gör du? Vad är du för pojke? Kom in! Kom in! Går ju direkt ner. Sådär. Så fan. Ser man Robin med sin jävla kungakrona? Filmar du med... Ja, gör du kanske. Hej! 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 Vad fan gör den? Den är jord och möjligt. Förmodligen. Vad ska vi göra? Nu då. No! Nej, jag bara skojar. Den funkar fortfarande. Alltså jag borde fan ställa bilen där alltså. Fuck
Kommer bara åka ner i vattnet. Ja, jag backar fan ner den alltså. Inte de som kom helt sent på kvällen som jag inte visste vilka det var. Ja, men Kasper. De som var där först. Och så var det du hittat? Hon har ankat. Men jag inte känner igen hans namn. Ja. Nadja och Nadja. Yeah. Jag kunde bara tänka på hur fucking jag sig i Spanien. Fan, det blir ju riktigt fettig. Mm. Kan du skicka dem till mig sen? Mm. Nice. Nice. Filip, känner du Nadja eller Alicia? Nej. Nej. Okay. Simon, jag zoomar in på fina keps nu. Nej. Vad fan, jag ser din laser. Nu gör jag det. Fucking Volvo. Mm. Fucking, står fucking du framför kameran och kollar in i laser? Ja. Kolla, yeah. Aj! Vad fan kastar du snus på mig? Jävla Volvo-raggare. Fuck you! Fuck you. Ah, fuck. Men vadå, testa? Tobbe, du gillar att klättra. Kom igen. Du får alltid min plånbok om du gör det. Du har ju säkert ingen pengar. Nej, precis. Du har ingen plånbok med dig. Nej, hur fan betalar jag för BK? Slicka en svitta. Ah! Men den mössan, ja, det är klart. Ja. Fucking Volvo. Han var gått lite här, var kör upp, så det är ju... Men snälla, klättra upp där. Men vadå klättra upp? Ja, men gör det. Varför? Fan, varför inte? Det är en stege som går upp till himlen liksom. Varför klättrar man inte på en stege? Hur fan ska du ens komma upp på taket? Det är ju sjukt. Med stegen? Men testa. Ja, men alltså när du väl kommer upp där uppe, hur fan ska du komma upp på taket? Vilken del tar också? Men du ska bara klättra upp där uppe, gör några armhävningar eller såna här pull-ups och sen... Gör det. Vilken? Nej. Men varför? Eller gör det på den där längst ner, den första steget. Vad är det för jävla... Alltså, det ser ut som en sån arabisk köttbutik på den lampan där. Jävlar, fy fan vad läskigt. Ja. Den lilla lampan. Har du sett den köttbutiken i Kallinge? Nej. Oh, det är så läskigt, man kollar in i fönstret. Det är såna här kakel. Och så är det en massa såna här frysdiskar. Bara ligger en massa köttbitar där i. Och så är det typ 10 araber där inne och står och skriker. Man kan tro att de har typ döda kroppar där. Det är fan läskigt. Och så tvärs över gatan så finns det butiker som säljer kycklinghuvud. I helvete. Det här blir en intressant vlogg. Oh, ja. När vill men upp med stegen. Upp med stegen? Ja. Varför? Varför inte? Men gå upp själv då, det blir så jävla intressant. Nej, jag är ju fel. Tobbe kan klättra, han är bra på klättra. Det får någon kolla för mig. Men Tobbe, du brukar, du klättrar ju alltid upp innan. Nej, jag tror inte att stegen eller armar alltså. Nej, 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 ifall det är inte någon vinkel. Ifall det är inne där. Jag har ju kameran dock. Nej, men vi får typ scouta så vi hittar någon övervakningskamera. Men jag har kört GTA, vi ringer bara Lester. Ja, visst är det. Ja. Vadå? Det är ett fucking silvertejpjobb. Nice. Fan, ska vi gå in på den här festen med den här Volvo-kepsen alltså? Jo, fan, de kommer kasta grejer på det. Den. Men det är kallt, sluta! Vacker du blir. Din mamma hade varit stolt över dig. Det är hon. Nej. Och hur vet du det? Hon säger det. Ja, det är inte. Hon säger det. Alexander, jag är stolt över dig. Ja, man brukar komma in i ditt rum. Hej alla, du. Och ju det gjorde mig. Va? Och så fick jag blommor av syran och Jon och det var pollen på dem också. För de hade köpt det ute på såna jävla blomaffär typ. Som sagt, min familj gillar inte det. Nej, så känner det. Men de är stolta över dig. Ja. Mm. Nej, ska vi gå och dränka oss eller? Vad säger ni? Är det Paul? Vilket fin broderi där. Broderi? Jag tror det är broderi. Eller det kan vara klistermärke, jag vet inte. Är det klistermärke? Nej, ta inte bort den. Hur fan ska jag ta bort det? Är det klistermärke, vänta. Jag vet inte, det är som klistermärke. Ja, det känns typ, alltså, det är typ ett, det är gjort av tyg, men alltså... Mm. Nej, fy fan. Hela Volvo. BMW bättre. Vi drar den. Vad gör du? Nej, hej! Hej, hej! Nej, jag har inte smitt. Hallå? Jag har inte smitt. Hallå? Nej. Helvete vad långt bak du sitter. Ja, det är för att du är så jävla kort. Nej. Alltså, Robin. Ja. Ska man göra så här med... Ska det gå? Vad ska det inte gå? Ja. Hej. Du smutsar ner min bil. Var vänlig, hoppa ut. Hej. Det går ju lätt för EU. Ja, när den är så still kanske. Jag vet inte. Please. Får jag köra din bil sen? Ja, när du har körkort. Tack. Får jag köra en bit nu? Fast jag vet inte fan om du vill lyckas.
Jag slår vad om att jag kan flytta den. Va? Jag slår vad om det. Ja, men jag slår vad om att du kommer ta sönder typ växellådan. Varför skulle jag? För att du kör Volvo. Ja, precis. Jag kör min syrras bil. Den är omöjlig att köra, men det går. Ja, för det är en Volvo. Testa den någon gång när jag har kört så får vi se hur det känns. Fan, kallt då. Ska vi köra iväg eller? Nej, hallå. Men de här, den här är ju sådana gamla. Är nyckeln i? Nej. Nej, så bra. Men det är fan, jag blir lite rädd här. Men man kan väl typ kylkoppla sådana här gamla bil. Ja, det gick. Det bara pillar lite så här under. Så bara går den igång. Jag fan, oj! Nej! Vad fan är det där? Ett fack! Är det ett fack? What? Det visar jag faktiskt. Kolla, jag hittar någonting. Det är ingen annan del. Vad är detta? Vad har du hittat? Nivi 200-serien. Är det navigations... Prisvänlig navigering. Varför är det kletig? Steg 1. Vad finns det med här? Är det någon som gillar navigation? Alltså, det... Vad fan är detta? Det brukar ju vara den här säkringslådan annars, men vad fan? Vad fan är allt detta? Alltså, alltså ja. Visste du att detta fanns? Nej. Men det är ju sån här montering för en navigator eller sån här. Nej! Jo. What? Så, nej, jag får kolla. Det är sån här sugsfrån. Jag trodde det var sån här fejkfack typ. Nej, fan vad häftigt. Men, vad fan? Vad la du tillbaka då? Nu visste jag det nu. Vad fan? Ja, vad fan, nice. Den är nog kul att köra nu. Det är nog den dåliga ratten. Du ska se den riktiga M-ratten, den är mycket skönare. Det är riktig läder, oh shit. Är det sån Alcantara? Det där, nej det är en plastrat från Kina. På M-ratten. Ja, ja, alltså du kan välja antingen mocka eller vanligt skinn. Robin vinka! Tack. Ska gå ut. Nej men alltså, känn på det. Ta fingret. Hej, sluta pilla på min nobb. Nej men, ska vi dra eller? Vad säger ni? Ja, men Tobbe och jag ska till... Nej, men, nej. Lägg rap nu. Till takten. Alltså, du kan ju rappa, du kan den här bredängsstilen. Fan, då... Kom igen, kör. Blå så tungt, hela Sverige ser mig. Hela orten ser mig, ser mig. Jag har tagit mig tillbaka från botten till toppen när man vägrar ge mig. Den är för slö. Du håller ju inte ens takt. Ja, men den är för slö. Stoppa den. Hej. Skojar du? Nej, men du kan inte göra det utan tändningen. Funkar inte tutan utan tändningen? Jag tror inte det. Hello. Hallå. Va? Nej, aj. Stoppigt. Vad händer då? Nej. Men vad funkar tutan på er Volvo utan tändning? Klart som fan den gör. Hur då? Det funkar. Men det är för att de använder så jävla ofta så de måste ha det så. Men det ska ju funka utan tändning. Nej. Varför det? Jo. En tuta. Ja, en tuta. Vad fan ska du tuta när du ska nej, ta nej, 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 vad gör du? Vi ska köra iväg. Nej, men hallå. Jaha. Tack. Varför skulle tutan funka på en bil som av? Så vad gör de pojkarna? Hej! Trean, va? Sluta nu. Hallå? Nej, jag ger upp. Ja. Får vi köra en annan då? Some other time. Nu ska jag köra. Hallå? Jag kör den. Nej! Vad fan? Vad fan tror du är på väg, eller? Det är höger så har vi ett hus. Alltså, Ali, du kommer köra in i trottoarkanten, please. Jag har ingen trottoarkant. Nej, men kanten här då. Är det lugnt? Det var inte så nära som jag trodde faktiskt. Jag skojar bara, det är styrlåset igång. Ja, men alla... Helvete. Styrlåset var igång, gud fan inte att styra. Nej, okej. Okay. Det var ju synd. Det är för sådana Volvo-ägare som du ska kunna hålla på och köra. Nej, ska vi åka eller? Ja, nej men... Filmar du på sådana bilar? Kom nu! Gör det! Det är lugnt!
Okej, okay. Klockan är typ... Vad fan är det? Ja, snart 1:30. Och jag är hemma nu. Skulle jag glömma att säga att... hoppas ni gillar vloggen eller vad fan det nu var, det vet jag inte. Men ja. Ha gjort så länge så gillar jag. Jag vet inte, jag vet. Så syns vi nästa gång. Ciao.